Ja, idag så ska jag och Dennis ta oss upp på stan för en liten fika hade vi tänkt. Ja. Och vi ska åka med flextrafiken. Och flextrafiken är ju ett ganska bra komplement till den ordinarie busstrafiken. Eller hur Dennis? Ja, på grund av att det är ju liksom ett mellanting kan man ju säga. Mellan den ordinarie bussen och färdtjänsten. Så det är ju egentligen som en liten linjebuss kan man säga. Som främst utnyttjas av våra äldre men även kan användas av mig då. Som också använder guldstol. Och det är ju smidigt där man lätt kommer på med både guldstol och rollator. Och som hämtar ändå vid olika punkter i stan, så kallade flexpunkter. Ja men precis. Mm. Vi tänkte att vi skulle ta med er att få åka en tur med oss. Mm. Så att häng på här ska ni få se. Ja. Så, och så hoppar man på här då alltså. Hej hej! Ja, precis. Tjenare. Ja, jag fäller ut dem. Ja. Ett, två, tre. Så. Sen är det första gången jag åker. Men jag gissar att man har kunnat köpa biljetterna i appen bara. Ja. Det här var ju otroligt smidigt. Ja, verkligen. Ja, men otroligt smidigt. Lätt att komma på bussen. Får ju även hjälp av chauffören så att man är fastspänd ordentligt. Jag sitter ju här på en rullstolsplats. Ja, men väldigt smidigt. Och liksom precis som att egentligen åka bussen fast en lugnare miljö. Ja, för det är ju en av de viktiga grejerna att faktiskt man tar det lugnt här. Bussen kör inte iväg först. Man sitter ner så att man verkligen kan känna sig trygg med sin resa. Precis. Vi ser ju en stor potential med flextrafiken. Ja, exakt. Att de här flexpunkterna bör finnas på flera ställen. Egentligen följa hela den ordinarie kollektivtrafikens linjer och system helt enkelt. Så att äldre och personer med funktionsnedsättning kan använda det här ännu mer. Ja, för att jag menar vi liberaler ser ju att vi behöver satsa på allt i kollektivtrafiken. Vi kan ju inte lägga alla pengar på de här superbussarna utan vi vill ju istället se att det finns en bredd i kollektivtrafiken. Ja, och framförallt också att man faktiskt genom flextrafiken gör det möjligt för alla eller många att åka kollektivt. Mm. Vi kan ju summera vilket är en frihetskänsla också kan vi summera det med. Ja, och vi kan ju avsluta med att säga att flextrafiken bör vara kvar. Och liberalerna kommer att fortsätta strida för att flextrafiken ska få fortsätta vara kvar. Ja, absolut. Ja, nej, men som vi sa att det borde finnas på fler ställen. Ja, exakt. Det skulle utökas. Precis. Det är ju inte alla stadsdelar som har flex. Nej. Det rullar ju bara på väster och norr. Ja, men precis. Det finns ju otrolig potential i det här istället. Ja. Så att, och det är lättare för vanliga stadstrafiken. Ja. Och många äldre som inte kan åka. Framförallt äldre. Bussar. Det är jättemånga som har hört av sig som känner sig jättebekymmersamma. Ja. Vet ni, alla bussar, det ska gå fort liksom. Ja. Nej, men här får ju många äldre hjälp med att rulla av. Ja. Nej, men perfekt. Det kände ju jag. Ja. Och så smidigt att de ringde upp, nu kommer de snart. Ja. Så vet man det. Ja. Nej, det är plus plus skulle vara. Ja, visst är det. Ja, verkligen. Yes. Verkligen. Tusen tack. Ja, nu har vi hamnat här på, äntligen fått lite fika jag och Dennis. Ja. Lite kaffe och lite chokladboll. Ja, precis. Och vi kan ju summera den här dagen med. Ja, men vi kan väl sammanfatta dagen så här att vi liberaler vill ju i motsats till majoriteten i Örebro som består av socialdemokrater, centerpartister och KD som vill avveckla det här så vill ju vi utveckla flextrafiken och vill ha den kvar. Mm. Ja, vi ser stora potentialer med det här. Verkligen. Och beslutet som är ju taget, men flextrafiken är ju än inte nedlagd utan det händer ju vid årsskiftet. Så vi kommer fortsätta att försöka kämpa för att den får finnas kvar. Precis. Så att flextrafiken är bra. Så vill vi avsluta den här filmen. Ja.